Hej och välkomna till tema medieteknik. På tablån idag så har vi en hel del spännande inslag. Till exempel ska vi följa både en elev och en lärare. Vi ska även få inblick i vad medieteknik innebär. Sen ska vi gräva lite djupare i forskningsgruppen Select som finns under MSI:s tak. Först ska vi som sagt kolla på inslaget där vi följer Robert Folin som studerar medieteknik. Under ämnet medieteknik finns en mängd spännande kurser i allt från webbdesign och videoproduktion till 3D-utveckling. I nästa inslag ska vi ta oss en närmare titt på en del av dessa ämnen. Där fick ni alltså se en del av de ämnen som erbjuds inom medieteknik på Växjö universitet. I studien har vi nu med oss två studenter som läser första året. Välkomna hit, Kiki och Klara. Tack så mycket. Hur är det med er? Det är bra. Det är jättebra. Mm. Det låter bra det. Mm. Ni har läst ett år på utbildningen. Ja. Mm. Vad var anledningen till att ni valde just medieteknik i Växjö? Du kan börja. Ja, jag tyckte att det var först och främst, det låter väldigt intressant och så var det var en väldigt bra kombination av just teknik och kreativitet som jag hade saknat i allt annat jag tittat på. Så det var nog det. Och sen så Växjö är ju ganska känd som en bra studentstad och bra universitet, så det var mycket därför jag valde. För mig var det utbildningsbiten, om man ska säga. Jag läste ekonomi i början på ett annat universitet och sen så tyckte inte jag att det var riktigt min grej. Och då bytte jag helt enkelt. Mm. Vilka förväntningar hade ni på utbildningen innan ni börjar?
Ja, att det var kul. Att det var kul. Ja. Mm. Det är väl det man brukar tycka, ja, att det ska vara kul och intressant och leda till något man tycker är kul. Ja, precis. Mycket det. Ja. Ja, det räcker väl. Ja, precis. Jo. Hur ser fördelningen mellan det praktiska och det teoretiska ut? Ja, först brukar vi i stort sett läsa i nästan alla kurser vi har läst att det är ett block med teori som efterföljs av någon form av projektarbete eller praktik så att man omsätter teorin i praktiken. Som det är ute i arbetslivet sen när man kommer utanför plugget. Mm. Så det tycker vi nog är jättebra. Eller? Ja, jag gör i alla fall. Jag gör med det. Mm. Vad var det för intagningskrav när ni sökte? Ja, det var väl inga direkta intagningskrav. Det var vi började ju med grundnivån. Så att det var väl matematik B som man skulle läsa på gymnasienivå. Mm. Men inget speciellt mer sådär. Nej. Ni hade inte läst någonting inom medieteknik innan? Nej, inte direkt. Är det något speciellt som ni har saknat i utbildningen än så länge? Vi har ju bara pluggat i ett år nu så att vi har väl inte läst allting, men nej, inte stora hela tycker jag inte att det, jag saknar i alla fall ingenting. Nej, vi får se vad som kommer också sen. Men just nu har det varit jätteintressant det här året så att det har uppfyllt förväntningarna. Mycket att lära. Ja. Ni bor på campus båda två. Mm. Vad är det för och nackdelar med detta? Fördelar är ju att allting ligger på samma ställe, att man inte behöver åka flera kilometer för att åka från där man bor till en föreläsningssal eller man ska säga. Mm. Och även biten med att i stort sett alla man känner bor inom samma område. Ja, så det blir väldigt lätt att träffa någon eller hitta på något väldigt snabbt. Man är aldrig ensam. Nej, det är man ju definitivt inte. Det kan ju vara det som är nackdelen ibland också när man måste plugga, att det finns så mycket att göra att det kan bli svårt att prioritera det. Men det brukar lösa sig. Ja, tror jag säkert. Ja. Vad vill ni ha för jobb i framtiden? Ja, eftersom utbildningen, vi har ju inte gått så långt än, så har ju inte jag riktigt tänkt på jobbbiten så. Men i slutändan tror jag att man har en väldigt stor bredd på just medieteknik, så jag tror man kan välja det mesta inom medieteknik då. Ja, det var ju bra att redan när man började programmet så det var väldigt många som hade olika intressen, och så kan man även gå ut med programmet lite så brett att man kan ju liksom har väldigt många inriktningar. Ni är medlemmar i en studentförening som heter Värdur. Vad har den hjälpt er med? Ja, det är väl komma in i studentlivet. Hitta ett nytt sätt att plugga på och även träffa nya kompisar och så vidare. De ordnar ju väldigt mycket fritidsaktiviteter och sådär. Ja, men även de hjälper till i pluggandet, eller man ska säga. Har man problem med matten så kan man gå till en som har läst matte lite längre än en själv och fråga, kan du hjälpa mig med det här? Mm. Så hjälper Värdören med det, helt enkelt. Även ordna mycket studiebesök och sådär på kanske kommande arbetsplatser och så vidare. Så att det är mycket. Faktiskt. Mm. Ja. Till sist då, vad är det bästa med att läsa medieteknik på Växjö universitet? Ja, det ligger så mycket i framtiden att det händer så mycket nya saker hela tiden och det känns som att man följer med i tekniken. Mm. Skulle jag säga är det bästa. Mm. Ja, men det är alltid någonting nytt som händer så man får se vad som händer hela tiden. Mm. Man hinner inte tröttna. Nej. Okej, tack så mycket för att ni kom hit och berättade. Tack själv. Mm. Ja. Som ni hörde i intervjun så finns det en studentförening som heter Värdur. Värdur jobbar under MSI med alla sorts problem med lärare och även om man har lite problem med matematik och sådant. Och de har även lite fritidsaktiviteter. Nu följer du ett inslag om föreningen. Varsågoda. Värdur har funnits på Växjö universitet sedan 1985. Medlemmarna i Värdur studerar datavetenskap, interaktiva medier eller läser andra kurser inom matematik och datalogi. Jag sitter som vice ordförande i Värdurs styrelse, tillika nollningsgeneral detta året också. Vad fick dig att gå med i styrelsen? Jag tycker det är roligt att engagera mig, roligt att aktivera mig inom det jag tycker är intressant, nämligen min utbildning. Samtidigt roligt att se hur saker och ting händer lite mer bakom fasaden. Vad gör Värdur för studenterna? Värdur är först och främst till för att hjälpa studenter om det blir några problem, såsom utbildning eller problem med lärare, men vi anordnar även en mängd aktiviteter. Så som nollningen då, kubben ut i helgen till exempel.
Som styrelsemedlem har man bland annat hand om expeditionen 1-2 gånger varje termin. Här pågår försäljning av marken överallt och biljetter till olika evenemang. Styrelsemötena fungerar som så att varje styrelsemedlem meddelar vad det utfört för arbete sedan föregående möte. I inslaget som handlar om studenten Robert fick vi se hur det kan vara att studera på ett universitet. Det man kanske inte alltid tänker på är att någon måste lägga ner en hel del arbete innan en elev kan komma till föreläsningen. Ja, en lärares dag kan vara minst lika tung som en elevs, om inte tyngre. En lärare måste göra research och planera flera dagar i förväg. Nu ska vi få följa Niklas Pagden under en dag på hans arbetsplats. Hej, jag heter Niklas Pagden och jag jobbar på MSI på Växjö universitet. MSI står för Matematiska och Systemtekniska institutionen. Nu ska du smaka gott med lite kaffe. Får se om någon har gjort något redan. Nej. Som vanligt. Tomt. Jag får gå och göra det själv då. Så där ja. Nu är det bara att vänta. Jaha, nu låter det som att kaffet är färdigt. Kaffe, en av lärarnas bästa vänner. Jaha, det ser ut att vara läge för att gå åt en föreläsning. Jag får syn på föreläsning. Bara packa upp och vänta på att studenterna ska komma. Studenterna vet att det är föreläsning och ändå kommer ingen. Det är rätt irriterande. Hopp! Det är bara att gå tillbaka och planera nästa lektion. Jag hoppas att någon kommer då istället. Det är helt okej för mig om ingen kommer till föreläsningarna. Men det är rätt irriterande om de samtidigt klagar på att man inte har lärt sig någonting i kursutvärderingen. Ja, hopp. Klockan ser ut att närma sig 5. Då är det dags att gå hem till frugan och dottern. Ups. Bäst att inte glömma matlådan. Den luktar äckligt och så blir frugan irriterad. Det är bara att släcka och gå. Ja, det här var en rätt normal dag på MSI under våren. På hösten brukar jag rätt mycket mer att göra, men det är ganska dött här under våren. Det är nog inte många elever som tänker på hur mycket arbete en lärare måste lägga ner för att få ihop till en föreläsning. Många av lärarna som undervisar på universitetet sysslar även med forskning av olika slag. På universitetet finns en grupp av forskare som jobbar under MSI. Forskningsgruppen heter SELECT och står för Center for Learning and Knowledge Technologies. Vi ska nu få lite inblick i vad det håller på med. Jag heter Martin Wood. Och jag heter Magnus Persson. Och vi jobbar på SELECT. Nu har vi kommit inomhus och här är våra fina lokaler. Ja, och här inne har vi då Oskar och Martin. Två av mina kollegor på SELECT. Och sitter och arbetar hårt med det vackra projekt som jag har här. På stunden. Och så.
Select-korridoren där alla anställda på Select sitter. Här har vi Marcelo Milla, huvudansvarig och doktor på Select. Marcelo Milla heter jag. Jag jobbar här på Matematiska systemtekniska institutionen. Jag är en så kallad docent i datavetenskap, men jag jobbar inom forskning med medieteknik. Jag är ansvarig för en organ här vid MSI som heter SELECT, som står för Center for Learning and Knowledge Technologies. Och där vi jobbar till att vi forskar och utvecklar omkring nya medier och mobilitet. Man förknippar ofta SELECT med projektet Skattjakten, men forskningsgruppen har mer än så på gång. Marcelo ska visa hur man med hjälp av en GPS och en mobiltelefon kan återuppleva sina semesterminnen på ett häftigt sätt. Den här bilden beskriver en applikation som möjliggör att när jag tar ett kort med den telefonen, och i det här fallet GPSen finns inbyggd här, eller en extern GPS, den som applikationen gör det är att koppla ihop koordinaterna från GPS i bilden, vilket möjliggör att man kan automatiskt placera en bild i den positionen man tog bilden i en Google Maps. Och så här det ser ut. Den här visar vår väg från Växjö till Berlin. Vi var där i november på en konferens där vi hade dokumenterat med mer än 200 bilder resan. Mm. Och varje markör där kopplas till en bild. Förutom Marcelo hittar vi också många andra framstående forskare på Select. Exempelvis är också Arjenit Kurti och Daniel Spikold verksamma här. Ja, det här var allt vi hade att bjuda på för idag. Hoppas att ni har haft lika trevligt som oss i studion. Tack för att ni tittat. Hej då!